Så, nu tror jag att det ska fungera. Ahep. Fungerar det inte? Varför fungerar det inte då? Så, nu är vi igång. Jag tänkte göra lite på DSTs SMP. Vem har skrivit en skylt troll? Det här är bara en fråga. Det känner inte jag. Spöke. Ja, du är inne. Wow, vad mobs. Här var den häxa. Jag får se om vi lär ett vägås eller något sen. Idag. Vi får se. Wow, det var något. Åh oh, gud vad spindlar. Det är efter mig. Det är säkert du är hemma hos dig eller? Mm. Har du kollat någonstans? Jag har inte kört det här och bygger trähusspelet, alltså när man bygger så här träkojor. Ja. Ja, jag får 10 Robux till så kan jag köpa det. Access till det. Nej, fel låda. Men han slutade streama nu så du kan inte få det. Men han skulle snart streama igen och han sa att man kunde få nya Robux varje stream. Det är nice. Vad var det? Träshop. Jag ska sova. Ja. Yes, jag ska gå in och modda din stream. Varför ska du modda min stream? Det är bara jag som kollar. Okej. Tror jag. En titta. Ja. Vi kan uppdatera sidan. Nu har jag bara 2 tummar upp. Jag tummar upp. Nu är det 2 som tittar. Ja, det är jag. Ja. Nu har vi 3 tummar upp. Tjockistroll! Hej! Hej! Nu är det 3 tittar 3. Ja, den streamen vi kom upp i, vad var det? Kan man inte riktigt ihåg. Det var 10 tittare. Det var rätt bra. Har jag lagt mig Diamond Hole nu då? Fråga mig inte varför jag gjorde en Diamond Hole, men det var roligt. Var la jag den? Är jag blind eller vad är jag? Det är inte den. Var min lilla diamond hör och där var. Bara 2 stycken titta. Ja, har jag dem? Nej, jag har
se om det växer något här nere. Hur var det? Kan vi fortsätta bygga lite här nere? Kanske blir bra. Men låt det växa upp. Så ska vi göra lite jord. Hallå kusina. Jag trodde du skulle skriva dia. Vad behöver vi? Vad har vi gjort? Jag trodde det var okej. Spänga upp sen igen. Oj då, nu är det caps. Jag gillar att du ska med caps hela tiden. Bygga en stor vetefarm här. Så här vattnet kommer ut och upp den. Jag kan fixa. Fast jag har inte han. Är säkert du får lägga till? Nu ska vi se om Fili kommer ihåg det här hur man gjorde. Har vi trä? Det är bord. Jag har lite här. Jag ska sätta ut en crafting table här. Jag tänkte. Där har vi redstone. Iron. Där har vi. Ska vi springa och smälta. Lägger du till han eller? Isak? Va? Lägger du till Simon i samtalet? Ja, ta det chill. Kan man också lägga till han? Nej, men jag har inte han på Skype. Får lägga till han på Skype? Hallå? Hallå? Det heter YouTube. Men Filip skriver spelar med Voice IT i titeln så får du nog lite. Spelar med Voice. Får du lite mer klicks. IT. Och trollet. Nej, du är inte så känd. Och trollet. Så. Hyvas. Så, fast det är ju bara två sånt, kolla. Fast jag har tre tummar upp. Det är bra. Fråga inte mig vad jag gör, jag håller inte. Jag gör typ ingenting. Men varför lägger jag ner iron där? Det är ju inte smart fil, vi ska lägga in det här. Nu vet de säkert vad jag heter. Så att alla som vet om det är en aggressiv jävel. Och jag vill att ni som kollar nu ska gå in på den heter trollet. Var han på nu? Nej, det gjorde han inte. Det blev tyst. Nej, ja, du får ge dig själv en shout för att du kommer inte få någon för jag har inga som kollar. Gå in och prenumerera på trollet. Och Voice IT, för jag tror alla kommer från Voice IT, så ni behöver inte göra det. Men på trollen kan ni prenumerera. Ja. Och jag vet att jag är lite askig där, men jag ska bara komma igång med skollan och bla bla bla. Och han har fått en bra dator nu, så han kan lägga ut lite gaming-videos. På datorn. Ah.
Ja, man kan. Jag vet inte. Vi ser om man har fixat internetet nu, eller? Ja. Nice. Visst tog det lång tid? Ja. Hur gör man det? Jag är ju typ så här, om man behöver det kobbel, varför varm gör det? F1 så. Vi tar lite kobbel. Kollar du hoppar han på YouTube då? Va? Vad gör du, Simon? Jag håller på att lägga in... Jag håller på att göra mitt lilla kistförråd också. Ja, där uppe borde det vara snyggt. Ska vi fylla ut lite här, Isak? Gräs eller? Ja, får jag göra det? Ja, vi ska nog gräsa, för det är inte så fint. Sant, fast det blir fult i gräs i och för sig. Här, jag kan gå fram och visa hur man bygger kasino. Det är Voice som har byggt. Eller Isak, kan man säga. Isk! Isk. Här, man kan väl se hela, men... Så här ser typ... Typ allt ut. Så blir det mer här, saker jag inte var man har byggt. Du har redan fått en tittare av mig. Vargpandan. Boys, ah. Så, typ så. Vill du PvP'a, mannen? Nej, tack, det är bra. Så, nu ska vi aldrig kunna vinna. Jag blir tjockestroll. Nu skriver han, ah. Nu skriver Boys, åh. Jag skriver han för länge sen. Jag skriver han, kan jag hä? Jag skriver han för länge sen. Alla är med mig, alla är med mig, yeah, yeah, yeah. Simon, är du med på att lira Bedwars game sen? Ja, vi vinner. Alltså, jag körde en Bedwars för inte så länge sedan, det måste vara det. Han snackar med dig i chatten. Och... Det ska gå in och läs i chatten. Och det är... YouTube. Skitbra, men vet du vad jag skulle göra? Jag tänkte såhär, ja men jag stänger av internetet. Ja. Och så sätter jag på det bättre internetet. Och sen kommer jag inte ihåg att internetet inte fungerar så var det bättre. Och så är det! Isak? Ja. Han skriver i chatten. Ja. Kan vi sova? Ja. Ska bara lämna lite så här sten. Knark, knark. Isak, sånt säger man inte. Jo. Nu har vi 4 tummar upp. Kan man ha 5 tummar upp? Ja, jag är borta. Kan man ha upp så blir det fantastiskt. Jag skulle, hur många? Jag har sagt in, jag skulle vilja komma upp till 35 subs idag, men det kommer jag inte göra. Filip, om du streamar längre än typ 20 minuter som du brukar i vanliga fall så kommer du få lite subs. Så om du streamar ännu oftare än typ varje andra månad så får du också få mer subs, bara så att du vet. Ja, men gör videos så inte blir som en dålig youtuber som Isak som bara ska jag göra något annat? Jag kommer bara göra typ livestreams. Livestream kan du få subs på, men din... Men... Det är roligare att titta på videos enligt mig själv. Ola Selmén. Nu ska vi söka upp en annan sak här på internet. Hater repeater. Så om du lägger en stack i varje ruta
så får du en repeater. Mm, det är verkligen som man tror på det. Så. Det ska vara kobbel. Sack. Redstone och redstone fackla. Sack. Ah. Jag har... Kolla på ditt kasino, jag har gjort om det lite. Vad har du gjort? Titta. Jag ser inte. Jag ändrade på strängen så att förut så var den åt andra hållet. Oj. Förlåt, blir jag bannad nu? Ja. Åh nej. För då skulle det inte alls vara ett piphål. Gå in tillbaka dit. Så gick det man Rising Star. Harry, du är en trollkarl. Ja. FB på andra fylla, lika med din. Frågetecken DC-tid, lika med din. Va? Nej, de är inte mina syskon. Fille 32 började jag känna när jag gick i förskoleklassen. Eller nollan kan man också säga. Ja, det är DC, TIX, SMP och Voice. Kan vi göra samma sak som vi gjorde förut? Vadå? Jag ger dig det som jag just gav dig som ligger bakom din rygg, så får jag 10 köttare. 10 köttare, yes. Oh. Bill count. Vad la jag alldeles till nu? Är det bra att du inte har någon kistsystem eller? Här har vi. Så. Men Isak, när man ser den här dörren. Ja, nu gick det. När man öppnar den så kunde man gå igenom. Men hur gör man redstone repeater? Du söker på Google! Sånt kan inte vi. Först så behöver du... Nej, jag fattar inte vad du menar. Clean stone, redstone torch och en redstone. Två redstone torch. Ja, men det är ju det jag har gjort. Ja, och har du clean stone? Cobblestone eller vanlig sten? Clean stone. Ja, vad är clean stone? Det är vanlig sten. Ja, det har jag. Då lägger du clean stone längst ner. Ja. Inte längst ner, utan de mitten lägger du på alla tröjda. Ja. Sen lägger du redstone-biten i mitten längst upp. Redstone. Och sen facklarna. Ja, så. Vart var det kort sen till att det är nedertemplet? Nej, vet jag inte riktigt. Det finns massa nedertempel. Ja, men... Finns det något... Isak, snälla, hjälp mig. Med vad? Snälla hjälp mig att hitta med vad? Snälla! Vad ska jag göra? Jag vet inte vart jag är. Du känner fyret bättre än mig. Du har känt pyret längre än mig. Du vet vart han hittade än vad jag vet. Snälla berätta. Hallå? Hej. Oj. Gud vad fluvigt det blev. Olyckshändelse. Men Isak, jag ber dig snälla. Vad ska jag göra? Fråga pyret vart det ligger. Eller finns det kanske en väg dit? Till vad? Oj. Till nedertemplet. Men jag vet inte vart det är. Men finns det någon vägbeskrivning? Nej. Finns det cobblestone till det? Nej. Men vad fan är det? Och varför sätter du nedre? Det ska vara väg här. Vad jag tänkt.
Inte med Nether då, utan... Hur stor chans att vinna på ditt jäkla kasino? Jag vann på mitt första, jag vann massor på det där. Vilka kommer du ta det? Det kostar en dia och sen så om man vinner så får man ett diamantblock. Ja, det här är bara tre dagar. Ja, jag kan fixa mera. Ja, men du hade bara tre just nu. Mm. Jag tycker att det är lite nobigt. Jag tycker att du borde få ett straff. Jag tycker att du borde gå på plankan. Okej. Plankan. Plankan. Du. Plankan. Ingen med mig? Ingen som är med på Isak ska gå på plankan? Om ni är med mig och säger att Isak ska gå på plankan, så får ni 10 hamburgare i skolan varenda dag. Detta är självklart en lögn. Nej, det är det inte. Detta är självklart. Nej, det är det inte. Och det måste ske idag. För nu för första gången. Simon, vad ska ingången till ditt hus vara? Simon? Jag har inte ens gjort mitt hus. Men jag ska bygga en väg till dig sen, bara så att du vet. Ja. Jag har bara byggt smedjan vid mitt hus. Och stockpilen vid mitt hus. För nu för första gången någonsin. Simon, sluta. Tar jag en liten chans. Kanin! Jävla kanin, vet du vad? Du är ingenting att ha. Ingenting att ha. Jävla kanin, vet du vad? Du är ingenting att ha. Jävla kanin, vet du vad? Du är ingenting att ha. Jävla kanin, vet du vad? Du är ingenting att ha. Jävla kanin, vet du vad? Så, trygg i parek, fin i bikini. Om någon säger att du är full, klaga på din kropp, kan du ge dem ett finger? De blir förvånade, det blir de nog. Först har du en kniv. Sen hugger du av ditt finger. Och så har du gett dem ett finger till dem. Du ska veta att de blir kanske konfunderade över varför du ger ett finger till dem. Ja, Så Simon kan sluta sjunga nu. Säker. Men du är så snygg i baddräkt, fin i bikini. Om någon säger att du är fin, hata på din Facebook, kan du ge dem fingret? Låt ingen jag vill trycka ner det. Du måste ha en bra Facebook med bra inlägg. Du måste vara bra, du måste vara stark. Du måste vara stolt. Du är så snygg i vad... Baddräkt, fin i bikini. Du ska veta att du är så snygg i din bikini. Filip i bikini. Det ska du gå i skolan någon dag. Jag kände det. Nej. Det är din största dröm. Hallå? Nej. Hallå? Hej hej. Hallå? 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 Hej hej. Hallå? Hej hej. Hallå? Hej hej. Isak, du ska veta att jag hatar din YouTube, hatar din YouTube-kanal. Jag tycker att den borde bli deletad just nu. Deletad just nu. Kan jag delita den? Ja, delita den nu, älgen till mig. Om det är folk som klagar på din hopper, kan du ge dem en katt som har skjuten.
De blir såklart förvånade. De kommer bli konfunderade. De kommer bli förvånade. De kommer bli konfunderade. De kommer bli förvånade. För du är så fin i baddräkt, fin i bikini. Här har jag ju fått ett problem nu. Ett problem, Filip. Men varför skaffar du ett problem då? Ja, det är ju inte meningen att man skaffar problem va? Nej, men varför gjorde du det då? Var det en olyckligt händelse? Vilka nivå är jag på? Oj, jag är på nivå... Jag är bara på nivå 33, det är inte jättebra, men jag har fortfarande hittat en liten grotta! Vet du vad, zombie? Du är ingenting att ha, så du dör ord. Om det är de som klagar på din hand, kan du ge dem ett goodbye? Låt inte jag bli fuckad ner. Simon, den här sången börjar bli jobbiga just nu. Mm. Nej, inte jag. Tycker du också det? Jag är bara en sångerska. Så, jag tror det börjar bli klart där borta nu. Vad gör han? Det här är inte någon som springer. Det är voice. Vad gör voice? Det är rösten. Voice. Han åkte iväg. Ska du till Skeletonfarmen eller? Mm. Men har Noah live också eller? Nej. Har han slutat nu eller? Var har slutat? Har live han halv eller innan? Han är live. Är han det? Oh. Ja. Vad roligt. Vad roligt. Ja, men vad roligt det är. Det går inte att slå sig. Vad roligt. Jag räknar på sig själv. För jag är så himla roligt. Här har jag ju fått ett problem nu. Jag har fått stora problem. Men det kan faktiskt gå. Det är bara lite vatten. Vi har fått ett jättestort problem. Problemlösning. Vad ska vi göra? Max och Ruby. Ruby och Max. Max och Ruby. Ruby och Max. Tja. Hallå. Sack. Stream. Men Filip är live, bara så att du vet. Men han har bara svårt att hitta. Hur många subs har du gått upp? Hur många subs har du gått upp? Jag hade Robux. Det var en som sa, du vet, det finns ju massa free Robux streams. Men det var en som var legit. Ja, det är att man går in i en grupp, eller hur? Ja, så är han. Det är för det går det. Jag vet, så jag har mig. Jag prenumerar på den här. Adam Sway heter han. Jag gjorde det. Men jag sa att han snart skulle bli Eli online igen. Så man kunde få varje stream. Så kunde man få lite. Så det är sånt att du är live här. Vad ska du göra om de här 10 minuterna? Jag vet inte. Han ska vinna Nobelpris. När jag nästa stream så ska jag fråga ut själv hur du boxar och köpa access till Streamlands beta. Vet när man ska bygga.
Undrar ifall det är lika som när Marcus körde det. Det är någon som pratar på din kröka. Men det kanske inte var legit, ja. Best bank of Robux. Issa, can you please give me 10 more Robux? Ja, det har killen säljare. Jag tänker faktiskt fråga ifall jag får köpa Robux. Men det kostar jättemycket. Jalla! För typ 50, var det 100 spänn eller någonting? 100 kronor? För mycket då? Din SMP. Jag blir nästa imam, det har jag inget. Va? Man hör Noah jättetydligt. Det är så mycket som 5 minuter och 30 sekunder ungefär. Vi ska bara sätta lite här så länge. Nej! Jo! Kan den komma in och kolla? Vi har bara två. Vi har en dom och en av dem är jo. Jäkla tiggare, var glad för att någon tittar. Men, Zack? Ja? Det var ju någon som hette dig in på din YouTube-kanal och sa prenumerera på min YouTube-kanal, ni heter det. Prenumerera på min YouTube-kanal som sa det på dina livestreams, va? Ja, det är det säkert. Alltså som du som gjorde det typ 3 gånger så han blev kickad. Mm, det kanske han gjorde. Visste du vem det var? Nej. Kommer igen på min YouTube-kanal och man bara, jag har ingen som tittar, men lycka till att mjölka subs. Någonting jag vill fucka ner dig. Du måste vara stark. Du måste vara smärk. Nu kanske det är lite mycket springande fram och tillbaka. Nej, varför? Det var nära att du dampanfall. Isak, vet du man bygger sån här pistonsak? Kan jag komma? Kolla. Nu är de ju där. Kom här, vi tar bort allt vatten. Varför tar du bort allt vatten? Vet du man bygger sån här ekel? Du får mina bort så du kommer in. Kan du göra det? Behöver du se till om du behöver något? Alla har redan, alltså, varit i grottorna och minat alla diamanter som finns i hela servern. Nej, det tror jag inte. Jo. Tror det finns. Det tror jag. Måste ta bort de här repeatersarna bara så att du vet det. Måste jag ju ta bort dem? Varför det?
Att vi ska ha vattnet. Vi måste ha ett block som är här. Så vi ska sänka allting en nivå ner? Så kan vi höja piston sen. Det är nog enklare. Ska jag ta bort alla pistons? Nej. Ja, alla pistons. Isak, vad är den där sidan där... Nej, varför tar du bort dem? Du sa det. Ja, nu sa jag fel. Skulle du inte sätta dig tillbaka dem här, eller? Nej, jag vet inte vad du menar. Ja, men repeaterna, ska jag ta bort dem? Nej. Det gjorde jag ju det. Ja, det sa jag inte att du skulle göra. Då sätter jag tillbaka dem nu. Mm, det kan jag. Men... Och sen måste vi fixa här under med redstonen. Åh, så saknas det en repeater. Har du fått upp den? Vart där låg det? Isak, vet du vad den sidan heter? Nej. Den här sidan där man... Alltså, ja, och sätter på en låt och spelar sen om igen. Ja, jag tror det. Ja, vad heter den då? Men jag kommer inte ihåg vad den heter. Okej, okay, och så ska vi bara sätta... Så, ja. Och så ska vi vatten där bakom, så nu jag har en spak här borta. Ja, om du går ner... Jag sa den i Lashman. Men här då? Vad ska du? Jag ska svara på Theo telefon. Okej. Okay. Så nu stängde jag dem. Ja, men den sänks ju liksom inte ner. Nej, då har vi gjort något fel i redstonen, antar jag. Det är att det loopas här nere. Vad är loopas? Det vet jag inte riktigt, men det är något med redstone i alla fall. Så. Nu är det inte för. Ja, men jag vet inte om det funkar än. Jag måste testa. Skjuts den upp? Ja. Sänks den ner? Ja. Men den var kvar där så kan jag bara sätta ut lite vatten så länge. Kan du höja upp den? Nej. Varför ska du ha staket här? Nej, men jag hade det så det inte bara rann ner på det som jag har. Så, nu kan du höja upp den. Springer och jag. Yes. Ta inte bort det där limited water. Höjdes den? Mm. Han bara, tack så mycket. Jag ska fylla tre. Span, ska du också fylla vatten eller? Nej, nu stänger vi. Jag fortsätter, jag ska bygga en liten sak här i mitten. Kanske är rätt tyst. Och ingen skrivkartar på mig.
Vad gör du för något voice? Nu kan vi ta bort skålet här. Svara. Spela med vårt IT står det nu. Så nu ska jag bara, har du typ seeds, har du? Inte på mig. Nej, men hemma. Vet jag inte. Kan du kolla då? Jag är säker. Ska vi gå mot kusuna? Så ska vi ha mat. Så lägger vi in diamond hoen. Nu går vi så. Ska jag köra? Ja, du. Det ligger en diamond hoe där uppe om du vill hoppa lite. Kom så kossen. Oj, sant. Kunde han bli slagen? Man frågar. Jag hittade en stone hoe i den första. Ja, men du har en diamond hoe också. Hämta diamond hoen. Kan jag få Filip? Ge mig. Jag ska ha hoppas det sen. Ska vi köra ett bedwars game? Det är sagt. Isak. Isak. Isak! Nej. Ska vi lia ett bedwars game? Nej. Nej. Vill du inte det? Hur många sos har någon? 54. 52. Ni är typ värsta teknikfamiljen. Vad sa du? Ni är ju typ värsta teknikfamiljen. Nej. Men jag har ingen mer. Ja, du hade. Har du mycket iron, Isak? Det vet jag inte. Hur ska man komma upp nu? Det är bra. Vi har en säng här om du vill. Nu blir han kickad för att spamma för mycket. Oj. Oj, sant. Imorgon.
Isak, kom. Isak, stå still. Stå still. Ja, men det är bara en hög. Den ska bara gå sönder. Så, tack. Okej, okay. Nice. Inte rota! Vi bara... Jag gör inte alls det, säger vi. Jag får inte kasta ägg på dig. Men sluta! Ja, ja. Ska vi bygga en snögubbe? Jag ska göra en liten stream där jag tänker shoutout och båda era streams. Varför inte, liksom? Har han också live? Ja, Noah också live. Men jag tror du menar Simon. Nej, Noah. Nu behöver vi iron. Det har jag här. Det här kan jag kanske bli en liten weird livestream. Nu får det bli som det blir. Nu får det bli som det blir. Ja. Fan. Oj, san. Det var inte jag som sa det. Oj, san. Oj, san. Oj. Oj, den är en block. Oj, där, oj, där, oj, där. Oj, där, oj, där. Oj, där. Oj, där. Oj, där. Har du något iron? Jag vill köpa lite av dig. Men varför lägger jag det alltid i fel låda? Sopp, sopp, sopp. Jag vill ju bara att jag ska ha lite iron. Jag lirar aldrig Noah innan länge. Hallå spelaren. Hallå. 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 Det har sån. Nu kommer han säga vad jag heter här sånt. Noah har iron. Kan jag få det tror du? Isak, kan jag få Noahs iron för han spelar ju aldrig länge. Nej. Han har 7 iron block. Har du något iron? Nej! Det var så då! Hejt med det ironet jag har! Gubbe ge! Så ingenting då. Oh! Och då! Vunda! Vill du lilla på lärgen? Oj jävla vad iron! Kan jag få lite voice? Kolla! Väldigt jobbig! Vi tar diamanter! Nu springer vi! Hejdå! Du får inte kolla streamen! Isak, du behöver inte kolla streamen! Det kanske var så att jag tog dina diamanter! Ska vi lägga in din stream? Kolla! Kolla, du har inga diamanter! Vem kan ha tagit dem? Jo, kanske jag! Bara kanske! Hallå, boys! Hallå! Hej, hej! Jag kanske har tagit dina diamanter! Men då kan jag ha! Knacken är bajn! Nu är det tre som tittar. Skriv vem det är. Men sluta. Men jag kanske tog ett diamant. Har du på ett år? Det är störande. Nu ska jag springa. Och springa och sen ska jag slänga dina diamant i lavan. Isak tycker jag
tillbaka hans diamanter! Men kan jag inte få... Kan jag få lite iron? Nej. Ja! Får man ha PvP här? Ja, vi har PvP på. Men får man PvP? Nej, helst inte. Men om båda är med på det? Inte vet jag. Så kan PvP jag. Spräng han efter mig. Hallå? Spräng jag tar skyld i någon slags. Jag lallar mest nu. Ta upp det pilar och så lägger vi in det. Diamond hoe. Det matar jag om. Det här ska vara han, ja. Jag har 607 subs i. Jag leker lite med Simon. Så nu har jag gett en shoutout på båda er. Vi ska lägga upp lite subs. Ingenting.
Så nu är jag 9 som tittar, så nu borde du få lite subs antar jag. Mm. Sluta slås. Sub av så mycket som Noel och Carl. Jag kommer få min stream, GG Filip. Tack så mycket för subban. Oj, nu ska vi ta ner så att se chatten. Varför är storan här lite? Så, ja, det är 3 som tittar va? Vad roligt. Nu lyfter han. Jag kommer subben in för man ser ju lite efter. Kan man stänga av ljudet? På? Från inte hör när någon subbar så man hör den på någon annan sida. Jag vet inte. Kan vi sova? I'm sovering just now, right now. Jag tar en titta. Tror det är jag. Jag har 32 så jag hoppas att vi närmar oss 35 år. Aj, aj, aj. Tjockistroll joinade. Då tar vi fram pilarna igen. Inte jag kommer alldeles strax, jag ska bara gå in till en hoa. Hallå, shot! Så, nu är jag tillbaks. Tillbaka! Tillbaka! Simon har ingen mat. Okej! Theo får inte komma in här igen va? Om han inte lallar så får han komma in. Filip, du gick upp en till sub. Gjorde jag? Ja, det gjorde han, men den har inte kommit än. Den kan vara privat också, ens information. Men jag gillar att Noah mer tittar än dig. Vad ska jag visa? Eller, Simon bara, nu kan jag ringa dig. Nu, men nu kan jag ringa du. Va? Åh, där gick vi upp en sub! Yay! Jag har det någon privat. Igen. 33 subs. 5 titta! Jag kommer strax. Prenumerera, ja. Tumme upp. Nej, vad vi gör. Vi kommer gå upp igen för det ligger jag efter. Prenumerera gärna.
Jag har 4 titlar och tummar upp videoklippet. Eller? Eller läser du chatten också? Vilken IP det är, får folk komma in här egentligen? Det är vår city som får inga. Nej, det är inte. Ja, men du är ju typ halvtägare. Säger du nej? Nej, jag får inte komma in. Man måste typ ansöka. Jag ska göra ett forum också, man kan ansöka. Mm, så gå in. Vad får man på voice? Men jag tror att alla kommer på min stream. Ja, jag tror ju det, va? För att han, ja, exakt. Du har 50 tittare. Wow, GG, woohoo! Men så... Han kommer lägga ut den när han typ har lärt sig eller något. Jag gick nog upp en sub. Kollar du på han? Han kollar inte på mig. Men jag är inne på OBS, då har jag båda like-hansar. Är du inne på OBS? Ja, jag livestreamar just nu. Just ja, Noah 56 subs, då 33. Ja, kanske för att han håller på typ ett halvår längre. Men... Ja, att han är lite mer aktiv än dig kanske. Ja, men jag är inte... Hallå! Vad har du sa IP i beskrivningen? Nej, vi har inte IP i beskrivningen. Är inte den här servern i alla fall? Nej. Det kanske är till tråk han har det. Eller tråks MC. Filip, du har gått till upp ännu en till sub. Ja, vi närmar oss 35 subs. Om vi skulle nå det skulle vara... Asså! Asså! Nu fick vi sub. Power! Wikiboy! My! Det är han som har donerat jättemycket till mig. Tack så mycket för suben. Ja, han kanske har IP i sin beskrivning. Delar han den här till era vänner eller kompisar då? Hallå Isak! Filip! Ja? Vi har ungefär 4. Ja, vad har du? 4 account som jag kan prenumerera på din YouTube-kanal om du vill. Ja, annars skjuter jag dig. Nej, jag bara skojar. Du kom... Oj, förlåt. Det var meningen att jag inte skulle. Simon, stå bara helt still. Stå bara helt still och skjuta över dig. Isak. Mm. Kan vi byta den där traden igen, snälla? Vilken? Du får 13 järn och jag får... Nej, inte. Varför inte? Nej, jag vill inte. Det funkar inte. Jag utklassar det, förstår du väl? Nej, sluta! För det? För att jag började med halv HP, du har full diamant armor. De typer sönder. Och ingen mat. Nej, inte byxorna, men skorna är sönder. Fire protection evil! Men kan du sluta slåss? Jag ser hur det är på min stream att ni håller på att slåss. Ser du på din stream? Ja, jag är i din stream så här uppe. Ja. Man kan se din stream på min stream. Jaha! Det ja, du vill och kolla. Jag går in och nu går vi in. Jag öppnar till för... Oj, just det. Vi kan söka på YouTube. Och så går vi in på Voice IT. Han har live. Han har 6 att titta. Filip? Vart är du? Nej. Jag är här inne. Du har inget ljud på, men han spelar ju Roblox också. Ja, vet. Får man inte det? Är det olagligt? Nej, jag tror det. PvP! Nej. Okej, okay, vill du PvP? Jag PvP med mig. Du får döda mig. Nej, jag förlorar! Isak, han sa faktiskt. Ja, jag sa att han fick döda mig. Det var ett slag. Jag behövde ha lite så här mat. Ja, men jag får bara prova hur mycket skada den här tar. Du får en köttbit av det. Så här. Ta av dig armor. Ja, stå still. Hur mycket tog det? 8 HP. Ja, det är rätt bra. Alltså, det är utan... Men där har armor på. Hur gick det? 7 HP. Ja.
Det står ju över honom också mycket på andra, ja, Filip. Vi går in på min stream. Oj, stan. Nu klickar vi visst upp Spotify! Tjo! Tjena på Wikiboy. Wiki tjo! Vi har mycket wiki i ditt namn. Wiki. Wiki, wiki. Wikipedia! Nej! We don't get to win. Men vem vill lira spelbordsgame med mig? Du. Men, jag! Filip, Filip! Ja, då gör vi det. Då hoppar vi in till spelbordsgame. Jag ska bara äta först. Här är Minecraft. Ojsan. Det var inte jag! Så, disconnector. Spelar med vår IT och trollet. Nej, vi har på vad vi... Nej, vi sätter till dit hållet. Stort T också. Hållet! Yeah! Gunnar subbar på han är bäst. Ja, exakt, jag är bäst! Om inte så får mig, då kommer ni aldrig kunna få se mina bra videos! Exakt när de kommer upp, bang! Så in och subbar på mig! Jag ska stänga dörren. Gör du supporter, Isak, du har inte varit med eller? Ja, jag kommer. Jag är Isak, jag fart. Ja, jag ska vi köra 3v3v3v3. 20 gold bow 69. Det är Benjamin. Är det? Ja. Är det han gold bow 69? Ja, golden bow. Ja, du har vi skickat. Vad är jag för han? Battle Wars! Isak! Vill du veta en sak? Ah! Jag ser ut som en människa. Aj, mina öron. Får jag inte med då? Stå mig så att jag är här nu! Men alltså... Aj. Det där var ju bra. Väldigt bra, Filip, om du inte hoppar. Isak, när jag var och hoppade där så var det någon som hackade. Han flög upp hela tiden när han trillade ner. På parkouren. Men, jag joinar partiet, va? Ja. Ja, vem väntar vi på? Ingen aning. Nej, jag kanske. Ja, exakt. 3v3v3. Ta 3v3. Ja, jag ska hemorera gärna. Ta 3v3! Om vi skulle nå 35 sub så... Vi måste ju ha någon så här typ sak som när vi får typ 50 100 subs. Vad ska det vara? Det kommer vi ta tag till. Vi kanske ska ha face för vi blir 100. Isak ska vara face för vi blir 100. Bara fråga inte mig. Då har väl ingen kamera ens. Jag bygger inte. Du bygger eller till diamanten. Ta inget. Vad gör du för något? Ska du bara fixa att det står av 35 subs på din för vi vill ha 35. Ja. Om vi behöver en till. Nu avslutar Noah, sin livestream. Då kan du sätta upp min på er bild. Kan jag få allt iron så vi kan bygga in den bra? De andra har inte börjat bygga än. Det finns ju två! Vi köper med iron. Det finns ju två. Alltså kan jag få lite block så jag kan koppla upp? Hallå? Man hör inte dig bra. Nej, men kan jag få lite block? Jag sitter fast på diamantlöran. Isak, hjälp han. Jag kan inte just nu. Varför inte? Jag är inte vill. Jag kommer alldeles strax, Simon. Ja. Ja, jag är på väg. Jag har 3 diamanter på mig.
Fick en trappa. Men här, jag måste ha det så vi kan bygga in sängen, lille du. Lille du. Ja, men inte guldet, ironet. Måste, ja, står det räcker nu. Det räcker. It's wrecking. Ta ingen ull. Helst. Varför inte? Simon, kan jag få ta det sen? Filippe, fick du dina diamanter? Från en annan, den annan någon. Aha. Jag skulle göra fortkör en gång. Yes. Jag häller polen med. Ska vi uppgradera fortkör igen eller? Jag tycker att vi borde satsa på en armor nu. Ska vi bygga ut in till mitten? Ja, vi har redan maxat den. Vi behöver en dia till då. Har vi redan maxat arm? Eller fortsen? Har vi maxat? Nej. Nej, men till emeralder. Men är det iron forge? En dia på Gold Forge. Har du en dia? Mm. Ge mig den. Ja, så kör vi armor. Eller ska vi köra... Nej, jag kör så. Kan jag få 30 järn? Ja, här. Det ligger. Så, jag fick plocka upp dem här. Vi samlar iron armor. Eller, ja. Till... Men ska jag bygga in till mitten? Ja, gör det. Bygg ut till mitten. Jag är jävla som våra grannar. De har bara byggt in sin säng i ull, så att... Ja, vi bara springer på dem. Eller... Simon, jag hänger efter dig. Bara Har du block, Simon? Så det räcker. Ja, jag har en halvstack just right. Ja, de ser inte bara... Fast deras säng är redan tagen, så du bara vet. Är den? Ja. Men vi... Men nu har vi i alla fall en väg till mitten. Ja. Spring in och ta lite emerald. Droppa vår. Är det någon som är hemma? Nej. Men vi ser om det kommer några. Ja, jag håller utkik efter det här. Your bed. This has been destroyed. Jag håller utkik efter. Vi kampar. Fyra emeralder. Ja, bara spring hem nu. Nej. Vi fixar till obsidian. Ja. Ja, obsidian och en diamant har de mot mig. För det kan vi få emeralder i generator nu, eller? Va? Nej, vi behöver två... En diamant till. Jag fixar den. Hämta den. Who took the candy from me? Na. Här, Fille. Hjälp i mitten. Eller, jag får välja. Kolla. Simon, kom här. Fort. Ja. Men han inte. Han är inte. Varför har vi byggt in ull? Ja, det är bra. Har vi obsidian? Nej. Jag kör på obsidian då. Ja, men har du pickaxe? Jag fixar. Jag fixar. Ja. Kom här. Isak, håll utkik så ingen kommer. Nej. Vänta, sätt inte den. Nej. Sätt nu där nere, kan du sätta? Även. Håll utkik så att det inte kommer någon. Ja, jag håller utkik. Ja, Isak håller. För du kan ha ta där borta så håller jag utkik. Ja, jag går bort där.
Styren kan inte komma därifrån för de har ingen väg. Fyra är en mante här. Isak, spring till en annan dia än 18. Visst. Nu har vi obsidian. Alltså jag har fortfarande läde armor och träsvärd. Ja, men här det finns... här i lådan ligger det 12 iron som du kan köpa. Eller ja, nej, 12 guld. Filip, kan du uppgradera till... Jag har 4 emeralder. Det ska vara 12 diamanter så vi får asmycket emeralder. Jag tycker vi det. Men vi får inte emeralder än. Nej. Vi måste ha upp till 12. Det går sen ändå. Who took the candy from the na-na-na-na? Who took the candy from the na-na-na-na? Vi behöver 3 till. Hur många hade du? 2. Ja, hämta en till. Just, vi har en live. Nu var det 3 som tittar och siktar mig upp. Ja, du har glömt 80. Det är någon som kommer nu. Ja, jag är här. Jag kanske bara har typ... Jag tror jag är fan. Slår ni han? Han laggar väldigt mycket med så. Har du en dia? Jag hade 11 diamanter. Den här. Här. Kan jag få 2 emeralder? Så är det bra. Ja, då lägger jag en. Ja, så tar Filip sen. Nice. Alltså, jag försöker bara plocka emerald. Filip, nu kan du kolla TNT kostar 10 guld. Kostar 10 guld här nu? Ja, nu kan du egentligen lita på mig. Ja, alla mapper jag spelar på kostar den bara för en. Nej, det är för att vi kör 3v3. Hur mer man kör desto dyrare är det. Aha. Lol. Uppe lägger en emerald. Ta den. Kan jag få en? Spara till Obbe. Vi har en obsidian. Har ni full lobby? Ja. Ja. Aha. Jag fixar det. Och nu kan jag köpa diamant armor istället för läder. Varför hoppar jag inte där? Ja, vi gjorde samma fail, Fille. Alltså, jag dog med 2 emeralder, men jag har fixat obsidian så att... Jag har bara samlat 9. En emerald. Finns det bara 2 emeraldspår? Jag behöver bara en till emerald. Jaha. Inte hoppa ut. Simon, jag har en på mig. Du kan komma så. Ja, jag hade också en. Ja, nu har jag 2. Och förlåt för jag dog med de där. Men jag fick den upp och säger så att det får bli plus minus 0. Men vad gör gud? Röd sängen redan tagen, lilla han. Ja, då vill han nog döda oss. Har vi köpt trä? Ja, de kommer nu. De kommer efter mig. Är du med? Jag är med. Nej, han ville bara springa. Aha. Jag köper vad heter det, ett järnsvärd. Ja. Så. Kan du fixa så att vi har sharpness på svärd? Så att vi har så att vi har jättemycket sharpness så att vi dödar dem. Man kan bara sharpness 1 så att. Mm-hmm. 7 diamanter har jag nu. Ja, swing hem. Så har vi sharpness. Eller ska vi ha typ dragon bara? Jag tycker inte att vi borde ha dragon ännu. Det ska man lite senare i gamet. Vad gör den? Så att man får mindre än drake på sig när det är deathmatch eller vad det är. Ja. Men jag behöver 3 emeralder till så har jag råd till en. 10 armor. Och nu har vi kört mest bra. Jag ska bara... 3 diamanter till så har vi... Ta inte diamanter för jag ska uppgradera armorn en gång, alltså protectionen. Mm. Ja, jag väntar här 10 sekunder. Vi har bara skydd 1 på det så att vi måste nog satsa väldigt mycket på armorn.
Det var ju en gud på vår. Är det? Ja, vår säng är ju tagen. Nice. Var det ingen som var hemma? Han har en pilbåg också. Ah! Så det. Svärmen driver bak driver bak driver. Kom igen Simon. Nej, Simon är inte rädd. Kom igen Simon, du klarar det. Yes. Simon bara YOLOa för dem nu. Bara kör. Bara YOLOa. Alltså nu ska jag ge upp med som fan. Då kör jag och Isak en nytt game. Nej, alltså jag ska jola, jag ska bara ha lite gear för att kunna jola. Vi håller vakten så ingen kommer. Jo, de kommer ut. Du kan inte springa in, de är här nu. Bara slå. Vad säger man? Inte spamklicka. Jo, spamklicka. Nu kommer en till. Vart? Han står bakom diamanten till höger. Nej, inte där. Där. Han kommer nu. Du bara spring ut och slå ner honom. Spring. Nej, alltså jag... Han har en till TNT. Ja. Det där var ju bra. Han kommer. Putta ner. Han har bättre, du har bättre armor. Jag ser man det klarar du. Yes. De räckas jag med. Alltså. Jag dödar dem ju bara. Här kommer de. Ja, nu kommer de. De är på diamantön nu. Simon. Och när de hoppar till din ö så sätter du bara ett block framför så att de ramlar ner. Sätt tillbaka. Simon, ja, så kan du skjuta ner dem. Det går ju lika bra. Nej. Du, har du blocks på dig sedan han kommer? Nej. Där borta kan du... Jag kan inte spela lite minigame sen. Ja, det kan jag som körde igår. Kör lite grann. Slå. Simon, du så... En! Men det var YOLO nu. Bara spring. Jag vet exakt vad jag ska köpa faktiskt. Nu kommer de. De är diamanter. Har du block så du kan trappa dem? Nej, med pilbåge. Men du ska inte skjuta där. Du ska skjuta dem här på bron. Men vart är det så? På andra sidan kartan. Kommer de? Ja, han hoppar över nu. Oh, han är nästan... Åh, han drillar ner! Ja, jag måste köpa mer pilar. Ja, det är lugnt. De är inte på väg än. Vad jag ser. Har jag något mer guld? Isak, ser du av dem är på väg? Ja, nu är de på väg. De är vid, en är vid mitten. Eller, två är vid mitten. Två kommer mittenvägen. Och en kommer den diamantvägen. Nej, de kommer till mittvägen. Jo, det är så att bygga under här. Ja. Under byggen. Och så kommer en vid diamantön nu. Han, ja. Vid diamantön. Alltså, alla borta och försöker ta mig. Vad är du? Ja, jag ska ta deras säng, hade jag tänkt. Ja, de är... Ja, är du det här? Ja, de är borta. Nej, det är en på hans ö. Han är... Bara hugg. Du har kommit, Simon, han ser dig. Han ser dig. Nej. Åh, nu är du körd. Simon, spring. Spring! En till. Nej!
Kör lite minigame nu då. Ja. Det är bra. Jag är så himla nära på, eller nej, inte så himla nära, men jag är nära på alla blöpp. Vi behöver en sub till så får vi 35 som vi vill. Vänta, jag ska bara sätta på micken i streamen. Kan vi köra en till? Nej, vi ska köra lite minigames. Om det går bra. Ja. Jag ska bara säga en sak, att du behöver en sub till sen så... Alla! Nu hör jag mig själv. Ja. Hallå? Alla går in och subbar på Fille 32, han behöver en sub till, så han blir sjukt glad. Så in och subbar på Fille 32, yeah! Och jag är med i den streamen också, yeah! Och Chokestan! Så. Kör lite minigames nu, eller? Ja. Ska vi livestreama den här kvällen? Jag ska livestreama ikväll, ja, eller du, eller vad? Jag ska också göra det. Jag tänkte att vi kan ta ut Enderdaken, va? Ja, det kan vi göra. Och Noah vill. Och oh, det här är kul. Kanske vi kan hjälpa Simon med D-armor. Mm. Simon. Vad är det här för något? Filip, du har nått ditt mål. Åh, oh, jag har nått mitt mål! 35 subs! Ja, det är! Simon har inte sett det än. Det är ju lite efter. Spawn options, ta animal där. Och nu gick vi upp där. Varför då? För att då blir det ett djur, man ska så här gömma sig som ett djur. Ja, det är en djur. Nej, det kan vara han nu och så. Men tack för 35 subs. Jag är jätteglad. Yes, 35 subs. Nu går alla in på brev på mig, jag heter Trolle. Hejsan voice. Vad ska man göra? Du är en cool, det står där på sidan vad det är för något, jag, där det står disguise, så det. Jag har ingenting. Men jag ser mig inte som en cool. Hunter? Nej, men det står, du är en hunter, Filip, du är du vanlig. Aha. Då ska du försöka jaga oss. Mm. Vad ska jag försöka göra? Vad står det något där på sidan? Vad ska vi göra nu? Står det Hunter där, Simon? Det står animal, det står cow, animals 18, hunters 4. Står inte... Men är det inte ett stort ansikte på ett djur? Jo. Ja, vad är det för något då? En ko. Ja, då är du gömd som en ko. Fast du ser inte det själv, men du är en ko för alla andra. Jag ser en här. Är det stor, alla går in och subbar på filet 32 subs. Åh, nej, som han har fått 40 subs här. Åh, nej, så också. Här är en. Jag ser han. Det är en kyckling. Jaha, där är det. Det är kyckling här. Om jag håller ett vapen, ser de mig då? Ja. Nej, jag tror inte. Nej, det är någon som är en katt. Det är jätteroligt, jag bara står helt stilla här. Det var här är Simon. Nej, det var inte. Jag fick för något. Simon, vad är ni för något? Nej! Det säger jag inte. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Simon, tyst inga sådana ord. Det är ju hund här. Åh, jag ser en! Det är ett får! En ko! Men det är en ko här borta som springer runt. Är det du, Isak? Nej. Oh, jag fick en. Har man bara några pilar? Hur många är det kvar?
Vi har 6 djur kvar. Så jag säger ditt namn, Filip. Är du kvar? Ja, jag lever. Eller... Här är den! Det är jag. Filip, jag säger ditt namn! Nu springer du ifrån mig! Om det är en kissekatt här. Gmolifts poop. Ta katt! Ta hönan! Jag blir så himla arg på de här spelen. Isak, säg om jag är nära dig. Nej! Inte ditt namn. Ser du mig nu? Nej. Ser du inte mitt namn? Jag står helt still. Ja, nu ser jag dig. Kommer jag närmare? Det säger jag inte. Jo, då får du säga. Nu ser jag dig. Så fin du är, Filip. Du går inte att slå på massa grisar. Vad fan är du? Vad är du för någonstans? Det ska inte jag säga. Vad fin du är när du springer runt på gården. Är du här borta? Ses en annan gång, Filip. Hej då! Vad är du? Det laggar. Är du i ett hus eller är du ute? Jag är ute. Jag har en höna här som springer vid dig. Hallå! Nej, det är en höna som springer vid mig. Jo, det är det. Där är kanske jag den... Ja. Aj. Ah, där! Det var ett djur kvar nu. Låt den vinna, tycker jag. Det är Samir Chelal. Vad är det? Låt det sista djuret vinna! Låt det sista djuret överleva! Döda ett djur! Vi ska bli vegetarianer! Isak, säg vad han är för djur. Men hur ska jag veta? Ser inte du det? Hoppas jag inte blir hunter igen. Man kan välja där det står settings. Kan du skriva? Eller ta vad du vill. Vi kör till, eller? Jalla Isak. Snälla, bara. Ja, jag jallar. Jalla, min palla. När det står settings att trycka på animal i det här höet, så jag klickar och trycker på animal. Ja. Jag har nått 35 subs idag, jag har fått 4 subs. Vad är för idag? Först har du gått in i gamet än? Jag undrar. Jag har inte kommit med. Simon, är du med? Fem. Ja, jag står kvar här i lobbyn. Vad kul för dig. Simon, är du med? Ja! Nej, det är det inte. Då är du i ett annat game, så jag går ut. Så, kom ni in nu? Ja. Ja, då klickar jag på höet, så trycker på vetet där det står animal. Blir det en animal? Ska försöka hitta varandra. Vad då? Jag lämnar om jag blir hunter. Ja, jag blir hunter! 2 sekunder, 1 sekund. Jag blir för djur. Jag ska vara en katt. Det är ju vad jag säger. Är du en katt? Vad trycker man på för att bli? Det här transform one, så jag klickar på ja så nu vill bli. Obi-Oma hör skinka. Vad ska ni vara för djur? Ja, det är du! Simon, du är hunter! Jag hittar inte det jag ska vara. Ja, synd. Die all my bitches around my cuteness every day. Jag ser Simon.
Man kan ju bara kolla på din stream, Filip. Nej! Bussi! Det här är inte bra. Kollar du på min stream, Simon? Nej. Men var det du som sköt mot mig? Oj, nu råkar jag slå ut min skärm. Jag blir svart för tittarna. Min kontakt lappar ju! Vad fan? Jag ska börja streama på riktigt nu. Jaha, alltså, man... Aj, Emma. Jag ska se om vi hittar någon här. Hallå? Så! Säg något! Något! Så nu är det något igen. Något igen? Nej, man hör inte det. Hallå! Åh, oh, jag ser en. Tja. Är det en som är en katt? Så, säg något nu. Något nu? Jag ska bara restarta streamen. Hepp, det fick jag inte. Men kan jag inte ladda disk upp audio summary for in the log file? Nice. Åh, det måste vara jobbig. Nej, ända hämta. Hörna. Åh, fick jag. Det är 9 animals på. Nej. Jävlar, jag nästan dörde jag hunter. Hallå, kycklingar. Där fick vi en till. Så, nu ska jag se om jag får livestreama. Cannot interlight desktop address and more in info in the log file. Ja, de tror att jag ska förstå det här. Vad händer man dör som hunter? Då respawnar man. Varför är det som död? Ja, nu gäller det bara att hitta de här 4 sista. Gud vad cool det var här inne. Alltså det var att slå på allting. Nej. Det är liksom, de gömmer sig. Oj, jag ser en. Det är en katt. Det är en höna här också. Nej, det är en katt här. Vart är hönan? Det är en katt här. Det var ingen här. Åh, så många ser det så. Ja, jag ser det, Simon. Hej! Jag utklassar på PVP. Lätt. Men varför kan de inte finnas? Det är 2 kvar. Det är de mina. GG. Prit Marie Köfe. GG! GG. Ja, mitt OBS har ju fukat upp så jag får inte göra någonting här. Du får inte göra någonting här.
Kan vi spela en väldigt bra? Nu så! Ja, men vi lirar en till sån här. Det var roligt. Och jag förlorar subs nu, bara 606. Jag ska börja livestreama nu, bara så att du vet, okej? Okej! Hallå! Hallå! Hej, jag heter Angus Prime! Har du sett mig? Hello, my name is... Han sa PewDiePie. PewDiePie! Det är min extra kanal. Prenumerera på min rediga kanal, det heter Trollet. Ska du joina någon gång? Ja, ta det chill, mannen. Men mannen, jag vill göra det nu, mannen! Men... Aj! Mannen! Om jag måste kiss bra, ja, det gör jag. Du kör Pixel Peters. Vad är det? Nej, inte när man ska måla, snälla. Okej, nu kör vi formant igen. Tjo, hej, hej, tja, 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 tjo! Tjena, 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 tjena! Nu känns det bättre för strax. Nej! Who can dance with you are the star of my life. The dancing queen. Jag ska bara inte med. Galen som är dancing queen. Hallelujah. See the cat in the cat. Simon, ska du sjunga snela? Snela, nu börjar det här, va? Jag är så mycket som... Jag ska få en likadan katt igen. You cannot run my målsökande arrow! Jag öppnar den. Vem är det? Ah, mina öron. Jag vet, det är Simon som strejkar. Alltså, om han inte vill titta på streamen, har vi någon av oss singat honom? Ja, jag. Ja, men alla vet att du är en mobbare. Okej. Hashtag Isak is a mobbyboy. Här är Sjöla som swingar. Höna! Man ser ju sin arm. Ja, men det gör inte de andra. Ja, vad är du Isak? Här. Jag är en... Så kommer jag ju gå ner så att jag har 500 subs bara igen. För jag går ner och ner. Jag har bara 606 nu. I am the hunter. Det är otroligt. Är du hunter? Jag dog. För att jag råkar släppa skift. Jag vet vad alla är. De är ju grishagen. Mm. Nä. Head me! Åh, oh, det är massor kycklingar här. Åh, oh, jag fick en. Nej, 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 nej! Sluta! Ja, vadå? Nej! Sluta, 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 sluta! Han tror att man inte ser ens namn. Men det gör man. Du kan ju ducka. Eller hundjäv. Oj, förlåt. Sluta! Simon kan sluta skrika! Vad folk ska bli här, vi sluta till dem! Nej, nej, nej. Det är en kyckling här. Nej, sluta sa jag! Hur går det Simon? Hej vattenmelon. Snälla, du som har det barn och kär, se till mig den här. Hej. Här springer vi. Det är ju bra att bara springa så här fågeln typ här inne. Här är vi, här ställer vi dem. 10 sekunder. Hur är det när man hoppar, ja? Det vet jag inte. Jag vet vad jag gör. Nej! Sluta! Jag kunde spotta på min skit. Sluta! Damp är det damp. Här var det kyckling. Jag var chokling. Simon. Sluta!
Jävla lagserver! Och jag fick en. Hur går det, Simon? Här är jag. Oh. Där startar han ett får. Där springer han. I am the hunter. Här säger han. 2-0. BOOM! Det är roligt att springa får. Här är någon som lägger apa. Vad kul! Isak, lever du som... Jag kanske lever, man vet aldrig. Jag ser du mitt namn? Nej. Ja, det gör jag. Är jag nära dig? Ja, där uppe är du, jag ser dig! Att ens nu har de sett mig. Ha, Filip! Där var du, jag tror du sprang runt. Hej! Kan inte ni bara tappa bort mig? Nej, vi alla är inte det. Ja, jag märkte. Vad fan är du? Alla är efter dig, Isak. Aj! Yay! Vad är med då? Jag vet, jag borde väl det. Jag hade bara två som tittar. Nej. Ja, det är för att jag tog alla mina tittare. Alla mina kollar på Filip Rydbo istället och prenumerera. Yay! Nu på Trollets kanal. Jag är där damm. Nej, ingen prenumererar på dem. Jo, men prenumererar för mig. Jag är ju nej, det tycker jag nog inte. Får man vara med? Nej, inte just nu. Nej, för du kommer upp ännu mer öroncancer. Simon, kan du höja din mic lite? Va? Jag hör knappt dig. Hör du han bra? Nej. Nej. Är det bra nu? Oh no! Oh. Är det bra nu? Bilden Iron Golem. Nu kör det här igen, för nu... Nu ska jag vinna. Ska du inte göra fotboll, Isak? Nej. Det är tråkigt. You got est place. Been around in a full circle. Sätter på sånt här och bara... Så jag bara... Jump off the platform. Har du gått kan jag inte in köra lite? Isak. Va? Är du inne i ett game? Ja. Det är inte vi. Jag har ont i min hand. Jag ska ha live. Får väl se. Isak, jag har ont i min hand. Varför då? För jag dampar. Oh, no. Rädd. Kan du joina någon gång? Men jag har redan gjort det. Men vi ja, men jag vill komma med. Ja, men nu kommer ni inte med. Jag ska... Sen ska vi gå och spela. Om det inte är en sekund kvar på matchen så... Liva? Jag är så... Jag kan kolla på min stream så länge. Nej, Isak, Liva! Men tänk om du inte skulle komma med i det gamet då? Vad skulle du gjort då? Skulle du skicka dig? Nej, inte alls va. Nej, men det är strax slut. Hur mycket? Det vet jag inte. Det står sekunder där uppe! Nej. Jag går in på SMP istället. Det är tre kvar. Två. Nu är det en kvar. Climb to the middle. Så, är det slut nu? Alldeles strax, typ några sekunder, är det slut. Ja, Filip, kom in då. Du är inte med i partiet längre, så du vet om det. Jag vet, då skickar jag.
Så, nu är det slut. Ja. Kan du skicka party till mig? Ja, du är redan med. Nej. Jo. Nej. Jag lämnar ryssarven. Filip, kom du med nu? Okej. Bara för min grej. Hypixel says. Vad gör man? Det står något på skärmen så ska man göra det. Nej. Jo. Nej. Jo, det är det visst. Ja, det måste jag crafta. Vad står det? Jag gör bara någonting. Vad fan, jag hatar det här spelet! Craft a golden sword. Så! Fan! Tjena, Oishi. Hej! Spelar du med en full cirkel? Är det bara att stå runt? You failed the game. Mm, som va? Vad skulle man göra där? Throw eggs on other players. Ja, det var första jag nytt klarade. Mod? Nej, det vet jag inte. Riktigt. Vad jag vet inte, nej, det är inte mod. Vad skulle man göra? Ja, det vet inte jag. Jag kör inte diamond någonting. Jag måste kasta bottle på sig först. Det var fan det jag får en XP! Inte jag heller. Look at the player's head. Grow a tree. Och så jobbigt det är att folk måste vara vägen. Svält, iron. Kan man få öppna ugnen? Kan jag få öppna ugnen? Ja, jag var först. GG. Move the poison effect. Milk bucket. Vänta bara lite. Hej då till att jag inte har någon som har en del. Vad menar du med det? I don't understand. Men får jag döda dem? Men bågstörver! Alla sett den förna inte jag heller. Där kom lite still så är det någon som buggar. Mycket kvalitet, ja. Jag ska äta pizza! Nej. Jag tror jag är. Game over. Jag var typ sämst. Ska du gå nu? Nej, jag ska äta pizza! Det var alla tätt! Nu ska vi gå på SMP-n. SMP, ska vi sluta raka? Det gör det efter jag har ätit, eller? Ja, jag är redan inne. Ja, men jag ska köra SMP nu. Ja. Jag som just håller på att dampa sönder. Jag vet inte om jag ska livestreama så länge till faktiskt. Jag kanske ska livestreama sen när vi tar ut draken. Monster nearby. Men jag har ju ingen diamant armor. Nej, vi ska hjälpa dig. Får ni att mina lite Simon? Ja vad fan, man kan mina flera år utan få något! Nej. Annars ut. Om det är någon ny så får jag prenumerera för jag är ute efter 1 miljon subs. Och prenumerera på Fylle 32. Nej, det gör ni inte. Fylle 32. Nej. Han är bäst. Prenumerera. Ni får gärna göra min Discord. Det står i beskrivningen. Ja. Men kan ni sova eller? Ja, jag sover. Ska bli gott med pizza. Jag älskar att läsa om det inte blir för dyrt. Jag förstår inte vad du menar. Här. Jag med! Nej. Check, om ni kollar vidare på Voice IT Lightroom så är jag med. Men nu, jag har en live om typ en timme eller något. Kolla den. Hejdå! Hej, sen går jag.